Oj, en mobilcentral. Jag ringer nog till mamma. Bip, bop, bip, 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 bop. Ja, vad är det, älskling? Vad gör du? Jo, jag äter korv faktiskt. Men du vet ju att jag hatar korv. Jag är vego till och med. Varför? Jag är vegetarian. För det som är filosofi. Men fan är det? Jag äter korv om jag är väg. Nej, din dumma fitta. Men ursäkta, vad säger du till mig? First time, eller? Jag vet inte hur det funkar, men det är du som är min frisör. Eller du som är Magdalena Magdusson. Ja, och det är ju en container, eller? Ja. Säg till dig då. Fast nu vill jag hem till Håkesson igen. Hej då! Och det var berättelsen om fuck you fingret och mobilen. Slut.